Han är värsta... Här kan man säkert fiska också någon dag. Jävlar, här kan man åka bil tror jag. Det var här. Åh, yes! Oh, jävlar, det är lite tajt den här då, tror jag. Nej, det var inte så tajt. Broms. Va? Så nya fiskespelet. Som jag köpte igår. Det är lite kul faktiskt. Ska ha en small snubbe ska jag ha. Vilken är det då? De här. Finns inte att de såna här fan här. De är svåra att fånga, eller? Små, där har vi dem. Egg redworm. Okej, det måste vara meta alltså. Eller vadå? Så no bait, tror du? Har han tagit betet på mig jävla också? Ingen mask kvar, va? Ingen marre kvar, fan. Okej. Vart jag med det då? Hade inte jag det förut? Jag har fan ingen mask på. Lite fisk det var. Bye. Kan jag köpa mask också när jag är här eller? If I hadn't spent my time laboriously treating them for use as fish bait. But they look delectable. Kan jag dra hit på en gång nu eller? Vad ska jag göra då? Vad fan, va? Köpte jag inte den där? Vänta nu, köpte jag inte den där? Vänta, jag kanske ska göra så här. Den vill du ändra på. Den vill du ändra. Fan, köpte inte jag en mask? Köpte jag det nyss? Funkar inte de eller? Cheese? Köpte ägg? Gjorde jag inte det? Den. Jag ska byta ett krok först till tvåan och sen den där. Titta nu. Ah, jävlar. Okej. Okay. Kör tillbaks igen då. Visst att det var någonting skumt. Du kanske kan komma på rätt sida också. Jajamän, bra, där läpper det också. Man kan... Finns två ställen man kan spåna på varje ställe. Gött, nu ska vi se. Jag fiskar med något nytt nu. Shit, ska vara så här svår utmaning att ta det här, då blir det jobbigt. Om man inte får fisk någon gång. Man ska ha en specifik fisk liksom. Och speciellt storlek. Sucks.
Exakt. Sexan har vi på nu. Lite grundare typ. Där är de väl någonstans. Där. Kom igen nu då. Gimme. Så vi brygger här någonstans. Och här brukar de vara ju. Ja. Nu ska vi fan nappa också. Jag tycker jag borde nappa mera på en stor, på en liten krok än på en stor, men okej. Ja, det small direkt. Äntligen en fisk igen. Fan vad tid det tog att få fiskjävel. Nu är det bara att få upp rätt fisk också. Och silver. Jävlar vad den drar ändå. Den drar ju mycket fan. Den är stark. Fan, den drar ju jättelångt. Det verkar simma lite konstigt också när jag gör. Det simmar inte emot bort. Det verkar simma runt. Jävlar rädd jag vart. Svall den. Okej, jag vet att det finns fisk i alla fall. Men jävlar rädd jag vart. Jävlar, den svall ordentligt. Den var stor den här fisken, tror jag. Nu jävlar, äntligen. Jävlar, kom igen nu. Äntligen. Fan vad tid det tog. Ska chilla med den här jävla fisken. Jag hoppas inte att få någon fyra upp. Går upp en lilla tid igen om ätan. Ska jag vrida, ska jag så här kanske istället. Kanske grav. Ja, gick den av. Fan alltså. Fan vad svår den här fisken att ta då. Jättesvår att ta. Men vänta ut den. Det är det man måste göra på morgonen. Jag tror det. Jag kan inte göra så mycket annat. Har jag spärren hårdare så blir det ju... Det går ju linan av också. Det är en sån fisk, det är ingen sån grej. Jag ska bara bli spinnare fan. Jag ska bara snurra runt. Wow. Där satt den eller? Nej, jag missade den. Fan vad snabb den var på. Fan, jag hugger bara lite grann. Helvete, jag hinner inte reagera. Nu, jävlar. Kan jag få en sån fisk? Ja, det vore trevligt. En fisk, jag fick en fisk, jag fick en fisk. Åh, jag fick det jag skulle ha, eller? Ja, precis det jag fick. Tack för det. Helvete vad tid det tog. Ja, jag skulle ju fan upp alltså. Jag fick precis det jag behövde ha. Precis. Programmet kände väl att, spelet kände väl att nu får det fan räcka. Nu har jag varit där länge. Ja, fan vilket flyt. De åker till ett håll nu först, så det är så svårt för det där. Okej, okay, så den här vägen bra. Jag är på bar igen. Ingen väg här, vad fan. Okej, jag åker på en liten pissväg nu. Kula.
Måste hitta större väg någonstans. Då ska vara här någonstans va? Här är större väg. Blir motorn av eller? Vart är det tyst? Mycket buggar spel fan. Ingen ljud på. Så det fan seriöst. Släpp med ett spel, då måste man ju reagera på. Åka här. Här är värsta... Här kan man säkert fiska också någon dag. Jävlar, här kan man åka bil tror jag. Det är inte meningen att man ska åka bil här, men det gör det ändå. Nej, jag hamnar utanför nu. Fuck. Nej, jag är fast. Jag har värsta pölar nu. Det här heter att vatten här ju. Eller så kanske bara att ljuset som man börjar göra. Upp här ska jag, okej? Okay? Vakttorn, okej. Okay. Kommer jag upp här överhuvudtaget? 1809, efter fighting with the tribes, travelers reported features of the park today. Such as petrified trees, boiling mud and steaming rivers. Which at the time were dismissed as delirium. Vad mycket sjöar det finns att fiska på, sådana där. Som helst fiska på. Fågs på ögonen också. Ska jag försöka klara av den här missionen som jag började med idag? Men det är det jag klarat av nu, tjej. Jag ska bara vidare till det där stället. Jag ska åka mot vägen, sa vi. Fan, det finns ingen väg att åka. Dit skulle jag åka, ja. Okej, ska det här gå? Jag kommer bli av med bilen igen. Det finns ingen riktig väg att åka på direkt, som jag sa precis. Så jag måste ändå ner här sen, eller när jag kommer förbi där. Ja, jag måste ändå ner här någonstans. Jag kommer bli död då, fan. Ska vi gå till? Oh shit, här är verkligen stenar bara. Jag kommer fatta med bilen igen. Helvete, tycker du att du var här? Jag kan åka där nere. Nej, vet du fan om man kan alltså. Bra fiskare måste man vara för att hamna här ute. Helt annat klimat här ju. Kolla hur mycket sjöar det finns här alltså. Shit. Det är nog inte så många som varit här och fiskat, tror jag. Okej, vi kör. Starkare jeepen då. Åh, här är värsta stupen jäveln. Ah, än så länge så kom jag framåt i alla fall. Där dog jag. Prova från början då. Det fick jag tydligen göra. Det kommer inte gå. Det här är nästan en väg ju. Ja.
inte det är vatten. Vart det ska finnas en väg här någonstans. Måste kanske åka i vatten. Det är nästan framme. Det hade nog gått fort att åka vanliga vägen, men okej. Okay. Måste gena lite jävla. Tänk om jag har en online-spelare som ser mig och åker runt. Fan, en bil är väl där liksom. Nu är jag fan nära ändå. Här är vägen, nu kommer jag dit då. Kan jag komma dit? Någon som spelar online så bara, vad fan är den där bilen där liksom? Det kan inte vara många som åkt där inte, tror jag. Kommer jag upp på bron eller är det för högt upp? Säg inte att jag kommer upp på bron istället. Oh my god, säg inte att jag kommer upp där nu. Här är en liten väg, eller? Eller titta, jag kommer fan över här. Wow. Tror jag att det var kolsvart ute då. Åtminstone se vägen. En väg. Jag ser en väg, hörni. Åh, herregud. Är det Ghost Town också, eller? Nej, det var inte där Ghost Town. Det börjar bli mörkt. Nu är det skitmörkt igen. Nu gäller det verkligen att hålla sig på vägen bara, känner jag. This here is what folks call Ghost Town. Although a few hundred years ago you'd have known it as Prosperity Spring, the mining hub of Wyoming. Lovely name. But there's nothing nice about chipping away at nature. Oh. Oh, slut det här, tror jag. Åh, det är en riktig bilresa i alla fall. Helvete. Tackar för mig idag. Hoppas vi hörs igen då. Ta med upp klippet och prenumerera. Kostar ingenting. Hjälper mig bara, lilla mig.